Idag skulle vi på WWF ha firat biologiska mångfaldens dag med ett stort evenemang med mycket folk och flera av våra experter. Men eftersom tiderna är annorlunda i år så har vi flyttat det här firandet online. Så jag har istället ringt upp våra experter som ska få berätta om naturen som faktiskt finns här så nära oss alla att uppleva. Det kommer handla om bin, fåglar, älgar, tjädrar, tusenfotingar, rävar och mycket mer. Häng med så firar vi den biologiska mångfalden tillsammans. Först ut ska vi träffa Ola Jennersten som berättar hur vi på enkla sätt kan hjälpa våra vildbin. God morgon, god morgon. Och hälsningar från landet. Här står jag hemma vid min trädgård som ligger norr om Arlanda. Och jag står bredvid ett sånt här så kallat bihotell där det är fullt med vilda bin som flyger ut och in. Det är en art som heter murarbin som hannarna nu som har kläckt. Så det är tusentals hannar som väntar på att det ska komma tjejer så de kan para sig. I de här rören som du ser här inne, där går då honan in och långt in i det här och börjar att göra en cell och lägger ett ägg och lägger pollen som de ska äta. Sen murar de igen det med egentligen lera. Så det är därför de kallas för murarbin. Det här är ju bamburör. Och det där är ju någonting som alla skulle kunna göra hemma och ha hemma i sin trädgård eller på balkongen för att hjälpa de här. Och det där kan man göra på olika sätt. Här finns det då många olika varianter. Man kan exempelvis bara borra hål med borren hemma i en plankbit. Och ännu bättre då om man vill hjälpa dem, det är ju naturligtvis att man planterar en massa goda växter. Nu på våren så är exempelvis den här pärlhyacinten otroligt populär så att de har både bostad och mat bredvid varandra. Kolla här, här är det ett ogräs. Och gissa vad som sitter i ogräset om inte ett rödmurarbi. Så ogräs är ju faktiskt lite fränt att ha kvar åtminstone så länge de blommar. Vi kan göra saker för att hjälpa vilda bin. Vi kan se till att de får mat och att man kan då göra bon åt dem för att de ska kunna överleva. Det finns oändligt mycket man kan göra i sin sommarstuga, sin balkong, sin tomt eller vad det nu är för att hjälpa de här vackra och fantastiska insekterna. Och nu ska vi ut i skogen med Sandra Jönsson som ska berätta om två av våra mest välbekanta arter här i Sverige. Jag är på ett av mina favoritställen. Jag är i Kalmarnäs. Ett reservat som ligger bara 10 minuter från mitt hem. Så det här är en av mina absoluta favoritplatser. Och det där är en plats där du har haft den stora lyckan att få se två stycken av våra mest välkända ansikten i den svenska naturen. Nämligen rådjuret och rödräven. Just i det här området så är det ju ett ganska trevligt rävhem. Här brukar jag hitta ganska mycket spillning. Men jag har ju också en räv som går precis utanför min trädgård. Så de är verkligen överallt. Rådjuren, de är jättevanliga. De finns i nästan hela Sverige, framförallt södra och mellersta Sverige. Varför är just det där en bra plats om man vill få chansen att se lite djur? Man kan följa maten. Letar man upp platser där det finns bra mat för rådjur, då hittar man gärna dem. Och hittar man rådjur, då kan man också ha turen och hitta dem som också gillar rådjur. Och här är ju allt möjligt. Här finns väldigt mycket speciella skalbaggar och sånt som jag också gillar. Här har jag också varit 10 meter ifrån 3 vildsvin. Vad ska man göra när man ser sådana där stora djur ute i naturen då? Man försöker mata dem eller någonting? Nej, alltså man ska inte göra någonting. Om man ser rådjur eller rävar så det är ju en fantastisk upplevelse. Det enda man behöver göra det är att liksom beundra dem, uppskatta ögonblicket och tids nog och ganska snabbt så kommer de springa därifrån. Det är så himla lätt att bli hemmablind. Man ska inte glömma bort det här, alltså hur spännande och fantastiska alla de här vanlisarna också är. Alltså rådjuren och rödrävarna och humlorna man alltid ser. Det är alltid ett magiskt ögonblick när man möter vilda djur. Nu går vi vidare till Tom Arnbom som vill visa någonting spännande som han har i sin trädgård. Hejsan Tom, vart är du någonstans nu? Jag befinner mig utanför Stockholm i en skog i min trädgård faktiskt. Och jag har ju någonting som jag tycker är superkul. Och det är min kompost. Titta, vad fint.
Ja, visst är den skräpig, men den är helt fantastisk. Här finns alla monster man kan tänka sig när jag har barnbarnen här. Hur ser den biologiska mångfalden ut i din kompost egentligen? Ah, det är ju, jag ska ge ett exempel. Vi ska titta. Nu kommer det bli lite skakigt här, men det får ni hänga med på. Här ska jag bara ta en grip. Ska vi vända på här. Hej. Så. Här är maskar. Här är fiskarens dröm, min kompost. Här. Vilken tur jag hade. Titta här vad vi har hittat. En kopparödla. Den måste man vara lite försiktig med så den inte tappar svansen. Men de är helt ofarliga. Och det är en ödla som ser ut som en orm, men den har inga ben. Du kommer oftast försvinna ner. Borta. Jag ska visa lite små saker som jag har hittat där. Vi ska gå ner i en låda och titta. Vad spännande. Där har vi en gråsugga. Det är ett häftigt djur som är alldeles bepansrat. Den gillar fukt och den gillar mörker. Det är en kompost perfekt för. Där har vi en larv. Det ser lite läskigt ut. Sån här liksom. Men det är en sån som får liksom fixa till komposten. Sen hade jag ett rovdjur här, men den kanske har stuckit. Nej, där har vi den. Ja, det är de vi kallar tusenfotingen förr i tiden, men det kallas mångfoting egentligen. Alltså massa fötter. Det är ett rovdjur det här. Riktigt rovdjur alltså. Vad tycker du där om de andra som är i lådan? Ja, jag tror att de vill käka lite mindre saker. Gråsuggan, den bryr sig inte om. Det är som en pansarvagn. Och den där larven är också lite för stor, tror jag. Men den gillar nog säkert att gå på småflugor och små larver. Och jag inser att hur mycket djur det är som flyttar in i komposten. Så är det något sista tips eller insikter som du vill skicka med till andra kompostentusiaster? Prova med kompost och gör det. Så komposta mera. Och efter det besöket hemma hos Tom så ska vi till Torbjörn Hegedus som är ute i ett naturreservat. Där han hade ett väldigt spännande naturmöte nyligen. God morgon Torbjörn, vart är du någonstans? God morgon, ja, jag är ute i ett naturreservat i Västmanland, inte så långt ifrån där jag bor. Det heter Färmansbo urskog. Och här bakom kan ni se kartan över området då. Vad är egentligen ett naturreservat? Ja, naturreservat är ett område som skyddas då för djur och natur. Och det kan vara olika typer. I det här fallet så är det ju en skog då. En naturskog där det är gamla, över 100-åriga tallar och granar. Det finns faktiskt över 5000 över hela landet. Så att ni alla som ser det här har ett naturreservat nära er. Om man kanske inte är så van vid att vara ute och vandra i skogen så kanske man blir nervös om man ska gå vilse. Finns det en risk? Nej, alltså risken är ju liten. Så i det här reservatet så finns det då mer stigar och de är ofta utmärkta. Här kan man se de här orangea markeringarna på träden. Så att det ofta ser ut så här i reservatet att det är bra stigar som man ser tydligt att det är en stig. Och så ser man det där orangea då. Så det är bara att följa det in i. Och man kan ha lite tur ibland också, eller hur? För du var väl ute här om dagen och... Ja, jag hade ju tur. Jag tänkte jag skulle ut en tidig morgon för att filma lite grann. Och då stötte jag på en älg. Det var en ung älg som inte upptäckte mig. Utan jag kunde lugnt filma den när den tittade på mig någon minut innan den fick ett ryck och bara försvann in i skogen. Och sen när jag var här tidigare så såg jag ju tjäder också. Och jag har ju spelat in en tjädertupp som ni kan se här. Har du något sista tips eller råd till den som står och funderar på att åka ut i naturreservat? Jag tycker man ska passa på. Speciellt nu i maj och början av juni. Man kan då på Länsstyrelsens hemsida till exempel hitta mer information om naturreservat. Och så finns det faktiskt appar på många ställen man kan ladda ner som heter Naturkartan. Och då får man då information om reservatet och en liten karta och bilder. Så det är tips. Bra tips där. Och nu ska vi träffa Therese Voss som driver Panda Planet som är WWF för barn och unga. Hon ska berätta för oss hur vi kan ge barn naturupplevelser även i stadsmiljö. Där du sitter nu, det är ju faktiskt så att det till och med finns bebyggelse alldeles i närheten, eller hur? Ja, gud. Här är ju en flaggstång och ett hus precis här bakom. Så man kan hitta naturen överallt faktiskt, bara man tittar. Vad brukar ni hitta på när ni är där ute och upptäcker naturen där du sitter nu? Och klättra. Det tycker de är kul. Så vi brukar försöka hitta där det finns bergsparti eller stenar så de kan få prova att klättra och gömma sig. Det tycker de är roligt. Vi letar djur, gråsuggor under stenarna. Man kan prata om hur många myror det är i stacken.
leta upp fem saker som är bruna, grå, gröna. Jag tycker att en viktig sak är att det är inte en biologilektion. Det handlar om att upptäcka, och där kan man låta barnen leda faktiskt. Barnen kan få berätta vad de ser och vad de tror att det är för art, hur de lever. Vad händer i myrstacken? Vad gör de där inne? Varför är det viktigt att barnen får komma ut och vara i naturen? Förutom alla hälsoaspekter som är kopplat till att vara i naturen, så ser man ju nu att barn mer och mer kopplar sig eller identifierar sig med staden. När barn mer identifierar sig med staden så känns naturen lite främmande och kanske till och med lite läskigt. Så när barn får vara ute i naturen och känna på och upptäcka och utforska den, så när man växer upp så har man en större sannolikhet att faktiskt värna om den. Och det behöver vi ju alla göra egentligen. Och Therese, du jobbar ju också med Panda Planet som är WWF för barn och unga. Hur kan man använda sig av Panda Planet för att hjälpa barn att bli mer intresserade av naturen? Vi har quiz som är jätteroliga, pyssel, och sen har vi också ett koncept som heter Upptäck naturen. Och det är säsongsbetonat. Så då kan man se naturen i förändring är en fantastisk plats. Så att, titta gärna in där och upptäck naturen tillsammans med din familj. Eller själv helt enkelt. Det går minst lika bra. Och avslutningsvis ska vi ut på fågelskådning i en våtmark med Henrik Waldenström. God morgon Henrik. Vart befinner du dig någonstans just nu? Jag befinner mig i Stockholms innerstad faktiskt. På sydöstra Djurgården vid Isbladskäret. Inom Kungliga nationalstadsparken som fyller 25 år i år. Härligt. Och mycket fåglar i luften. Vi ska prata om fågelskådning. Jag har väl 20 arter på en gång här nu medan du pratar. Ja, men vad perfekt. Du får berätta vad det är som är så spännande med fågelskådning. Det är väldigt lätt att bli fascinerad av fåglar. Och i början kanske man inte kan skilja en kråka från en krokodil. Men det är väldigt låga trösklar att komma in och börja lära sig. Man kan ju se fåglar överallt året runt i princip. Men våtmarker är ju väldigt lättillgängliga, för där ligger ju fåglarna öppet. De gömmer sig inte bakom de löv som kommer nu allt mera. Det är en del arter på gång runt omkring dig just nu. Berätta vilka du kan se och höra där du är. Det är fullt med sångare runt om i skogen här i Isbladskäret. Svartvita flugsnappar sjunger, bofink och lövsångare som är Sveriges vanligaste sjunger. Ute på kärret här ute till höger om mig så är det ju tofsvipa, det är skedan, det är kricka, det är gräsan, det är svarthakedoppingar. Bakom mig har vi naturligtvis den fantastiska hägerkolonin som verkligen är sevärd. Och nu kommer en häger ovanför oss, jag vet inte om den går att uppfatta. Nu kom det gräsänder här alldeles intill. Att det är ju arter som är väldigt lätta att känna till. Ett gräsantpar simmar bort och där vart det lite kamp. Lite stridigheter är ju ofta sånt som händer nu när det flera haner kanske kämpar om en hona och så. Börjar man bry sig om fåglar och lära sig mer om fåglar, då kommer man också undra hur fåglarnas miljö utvecklas. Så att intresse för fåglar ger ju också ett naturvårdsintresse. Och inte minst naturen, närnaturen i våra städer. Och därför är det så viktigt att slå vakt om sådana här områden som Kungliga nationalstadsparken i Stockholm. Därför att grönare städer är framtidens städer. Tack för att du varit med oss idag och firat den biologiska mångfalden. Hoppas du blivit inspirerad att upptäcka naturen nära dig. Vi på WWF önskar en fin biologiska mångfaldens dag.